Så där, då ska jag rita grafen till f av x lika med 8,6 minus 2,4x. Och sen då lösa de här uppgifterna grafiskt. F av 2 och f av 6. Så vi sätter igång och ritar. Trycker på meny. Väljer 5 här för grafläget. Och så sen så raderar jag eventuella funktioner som jag har. Så att de inte stör mig när jag vill rita upp. Så där. Och så sen så sätter jag den här. 8,6 minus 2,4x. Och så Sen ska vi börja någonstans. så att Vi tar och trycker Shift och v-window Och ser att vi har vårt vanliga standardfönster. Så, Och så trycker jag Draw. Här. Då får jag den här linjen. Och Då vill jag ju räkna ut vilket värde jag har när x är 2 och när x är 6. Så då kan jag trycka på den här SHIFT och TRACE. Och så skriver jag bara en 2. Då står det Enter X Value 2. och Det är ju X-värdet 2 vi är intresserade av. Och så läser jag y-värdet här till 3,8. Så jag skriver då att f av 2 är lika med 3,8. Tycker man nu att det där är besvärligt. Det där kommer i senare mattekurser att vara väldigt användbart. Så kan man trycka SHIFT och sätt upp här och så sen tar man bort den där linjen genom att trycka derivative off. Där. Sådär. Så där. Så ritar man den igen och så sen kan man göra trace. Skriva en tvåa. Då ser man bara den där siffran 3,8. Och, och så gör jag om samma sak för siffran 6. Skriv bara en sexa. Och då får jag minus 5,8 där. Så här är det alltså lika med minus 5,8.